1364. Är det sant att linjärerna y är lika med 0,15x plus 0,25 och y är lika med negativ 7x minus 4 är vinkelrätta? Motivera ditt svar. För två linjer att vara vinkelrätta, det måste de uppfylla den här. K-värde för det första multiplicerar med det k-värde för det andra. Deras produkt måste vara hela tiden negativ 1. Inget mer. Så om vi multiplicerar då 0,15 gånger 0,1. Negativ 7 heter den ju. 0,15 gånger negativ 7 lika med. Om jag visar min skärm då. Då har jag räknat där. Så ser ni att det är negativ 1,05. Så jag skriver här. Det är inte lika med 1. Alltså negativ 1. Svaret är nej, de är inte vinkelrätta.